Hooray! Nu kommer Johan på skottet hem. Det går mycket bra. Kolla vad fint det går här. Kommer Pontus här. Fan vad han fuskar. Ja, men han gjorde ju det. Jag låg före han, så bara ginade han på den jävla stället som han kommit framför mig. Han ginade där, han körde över isen. Ja. Jävla fuskare. Vadå? Ja, men du ska överallt. Jag vill åka lite på den plana marken. Ja, äckligt.
Det gick. Så nu ska jag åka igen här. Nu kommer folk se ut på isen här. Nu reste han sig upp, Johan här. Nu ska Oskar ut på isen nu. Nu ser jag det går. Han ramlar också här, vet du. Du ramlade inte i vattnet, va? Han ramlade, nu är han uppe igen. Filmar du när Johan ramlar? Ja.